Tacka Herren, för han är god, evig är hans nåd. Och Det här var någonting som man sjöng bland Israels barn. Ibland sjöng man det här när man liksom gick och, och för att möta fiendehärar, så stod de här lovsångarna längst fram i ledet och så sjöng, sjöng de, tacka Herren, för han är god, evig är hans nåd. Nu ska jag hämta ett bibelord från Nya Testamentet, ifrån 1 Johannes 5:19 och 19. Och där står det så här, att vi vet att vi är av Gud, och att hela världen är i den Ondes våld. Här ser vi alltså, det är som en varmfront och en kallfront som bara kolliderar, och det blir åska eh, och dunder och blixtar. Alltså det, det, det handlar om, verkligen, sanning mot lögn, ljus mot mörker, liv mot död. Va? Det, Herren, han är god, men den onde, står det om. Den gode och den onde. Och vi, står vi tillhör den gode, vi tillhör en god gud. Och eh, det, det här är ju någonting som eh, faktiskt är mer då än, än, som jag sa, att det är en kallfront som möter en front. Det är faktiskt så att vi är inkastade i ett krig. Vi är av Gud. Världen är i den ondes våld. Och eh, ett eh, attribut på Gud han, han, hans nåd varar för evigt. Nåd. Det, nåd, det har med Gud att göra. Men den onde, så, så står det om att han, han för sig över mänskligheten. Människorna är i den ondes våld. Det är en väldig skillnad på den onde och den gode. Och då vet vi att det står om det här att vi, vi, vi är helt enkelt i ett krig. Vi är i ett krig, därför att vi står tillsammans med en god Gud, vi står tillsammans med en god frälsare, det står om honom att han är eh, den gode herden, och vi har fått den gode helige anden, och, och, och därför så står vi i den här eh, tjänsten för honom, den evige guden, och det innebär, som det står i Efesierbrevet 6 och 12, så här, att eh, vi kämpar inte mot kött och blod, utan mot förstarna, mot makterna, mot världshärskarna här i mörkret, mot ondskans andemakter i himmelrymderna Och det var mycket på en gång där och vi förstår att det här är sannerligen inga eh, småpotatisar, det är verkligen någonting oerhört eh, eh, mäktigt som, som faktiskt står emot här. Men eh, i alla fall, vi, vi är i det här kriget. Det är bara att välja om man vill strida eller om man vill bli besegrad av den onde. Och, och, och därför så manas vi hela tiden, när vi läser Bibeln så förstår vi att sannerligen, det går inte bara liksom att lägga sig på, på på kudden och, och, och tro att det utan maningarna kommer hela tiden. Vaka, vaka och bed. Och, och det står om djävulen, han går omkring som ett rytande lejon och, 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 och så vidare. Men så vet vi då att i det här kriget så har vi fått en helt underbar assistans, för att det, vi strider inte för oss själva utan vi strider för, för honom, han som är kungarnas kung och herrarnas herre. Det, det, det är hans Guds rike vi står för, och, och vi har ingen egen agenda, vi har inga egna avsikter, utan vi bara vill höra ifrån honom, han som är vår härförare, han som liksom går före. Vi, vi är hans soldater, och, och vi vill tjäna honom troget den tid som vi har fått i den här världen. Och Då är det så att många kristna inser inte det här, som jag nu har beskrivit, och, och, och man, man lever liksom i en föreställningsvärld om att det, det är fred, det är fred mellan Guds rike och världen, och, och, och därför så blir ju liksom hela vä deras världsbild och, och allting blir så totalt annorlunda. Man inser inte att vi behöver tränas som soldater. Vi behöver vapen, vi behöver en vapenrustning. Det finns till och med liberala kristna som säger att det finns ingen djävul. Och, och, och då, då kan man ju ha, ha lugnt och stilla. Men... Så att det här med, med att vara en soldat, det, det kräver också en soldatdisciplin. Och, vi är i krig och om vi, så att säga, inte gör det vi är kallade att göra, ja, det kan ju innebära att andra får ge livet. Vi behöver stå tillsammans, vi behöver stå i den här kampen. Och eh, Paulus, han förklarar det här vidare i Efesierbrevets sjätte kapitel, där vi läste den tolfte versen och vi går till den trettonde, så står det så här att eh, Ta därför på er hela Guds vapenrustning, så att ni kan stå emot på den onda dagen, och stå upprätt när ni har fullgjort allt. Stå alltså fasta, med sanningen som bälte runt höfterna, och klädda i rättfärdighetens pansar, bär som skor på era fötter, den beredskap som fridens evangelium ger. Ta dessutom trons sköld, med den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar. Ta emot frälsningens hjälm och Andens svärd, som är Guds ord. Gör detta under ständig bön och åkallan och be alltid i anden. Var därför vakna och håll ut i bön för alla de heliga. Paulus, han skrev ju det här när han satt i fängelse och, och, och jag kan tänka mig att den här romerske soldaten stod där precis alldeles intill honom. Han kanske till och med var fastkedjad vid en sån här soldat och han tittar på den här rustningen och så, så, så beskriver han vår rustning som vi får Halleluja, ifrån himlen på det sättet som man ser hos den här soldaten. Och, och den här eh, bältet, sanningens bälte, eh, det, det var det som liksom höll upp hela rustningen med bröstskölden och allt sammans, Och jag bara tänker att det är en sån härlig bild på, vi är iklädda i, i eh, detta bälte, detta, vi, vi, som representerar sanningen. och, och Eh, därför att vi, vi kommer med sanningen. Det är, den här tidsålderns han är lögnens fader men vi kommer emot honom med sanningen. Halleluja! Det är det som är så underbart. Han som är där, vår härförare, han som är den som vi strider för han är sanningen med stort S. Och så kommer vi emot lögnens fader i hans namn. Ja, ah, Det bara känns så underbart att vi kan få stå för sanningen i en förljugen värld. Och eh, Vi ska läsa ett bibelord till och, och Paulus han talar ju en del om det här. Han säger också i... Eh, i, i eh, ifrån andra Korinthierbrevet, det tionde kapitlet, tredje versen, så står det, För även om vi lever i världen strider vi inte på världens sätt, Vapnen som vi strider med är inte kötsliga utan har kraft från Gud att bryta ner fästen. Ja, vi bryter ner tankebyggnader och allt högt som reser sig mot kunskapen om Gud. Vi gör varje tanke till en lydig fånge hos Kristus, och vi är beredda att straffa all olydnad, så snart er lydnad blivit fullständig. Och Här ser vi det här, för det första eh, vapnen. Vi strider inte med, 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 med kulsprutor och handgranater, utan vi har, halleluja, fått andliga vapen, som vi strider med. Och vad gör vi för någonting? Vi river ner tankebyggnader. Och här, här, här är någonting som djävulen jobbar väldigt mycket med. Det är just det här att bygga upp alltså, lögnen i så att, så att man, eh, Tankebyggnader som står emot sanningen, står emot kunskapen om Gud. Och han, han skapar hela tiden såna här olika, eh, olika föreställningar i människors sinne som gör att de liksom inte kan se Jesus, att de inte kan se sanningen. Människor kan inte se klart, de går omkring liksom med, med, med någonting eh, för, för ögonen, så att de inte kan se. Men där kommer vår uppgift in då, att de här stridsvapnen som vi har fått de innebär att vi ska bryta ner det där. Och det kan vi göra på många olika sätt, men halleluja, vi har sanningens ord. Vi har fått den helige Ande och vi har fått hela den här rustningen. Paulus, han, han talar ju också till sin andlige son Timoteus, och han, han säger i Andra Timoteus 2 och 3 så här att ”lid också du som en god Jesus” en god Kristi Jesus-soldat. Ingen soldat trasslar in sig i civila angelägenheter. Han vill stå i tjänst hos den som har värvat honom. Så att... Eh, när vi liksom tar till oss de här orden, både förstår hur viktig vår tjänst är och vad, vad, vad vår kallelse är. Vi ser liksom kontexten vi lever i och vi förstår vad uppdraget är då förstår vi att det är väldigt meningsfullt. Det är väldigt viktigt också, och det är inte så att vi kan välja bort det här att tjäna Gud. Är vi så att säga frälsta, tillhör vi Jesus, då har vi också fått en kallelse och en uppgift att få tjäna honom. Och, och, och då behöver man inte gå och liksom... Eh, jag skrev en sång för länge sedan eh, när en av ”Står du tråkad vid ett meningslöshetstorg?” Och, och det, det är lite grann så som man kan uppleva faktiskt även kristna ibland, det är så meningslöst för att man ser inte och förstår inte. Men så kan vi få liksom, den största mening som man överhuvudtaget kan få i den här världen när man bara liksom låter den heliga Ande öppna våra sinnen. Vi får uppenbarelse och så ser vi, tack Jesus att jag får tjäna dig, du som är den störste, du som är den som till slut, halleluja, kommer att stå fram när, när djävulen i ett avslutat kapitel, och allt vad han representerar med demoner och ondska, och, och, och you name it, Halleluja, vi ska tjäna honom. Han, han är denna tidsålders Gud, men denna tidsålder håller på att ta slut nu. Och det vet han. Det vet han. Och därför så jobbar han väldigt intensivt. För, för att eh, han, han, han känner att hans tid är kort. Och, och hans eh, vrede liksom blir bara större och större och det står om olika saker som ska ske i ändens tid. Då han verkligen kommer att exponera hur... hur att han verkligen är den onde. Även om man ibland klär ut sig till en ängel och, och liksom försöker och, och, och liksom vara någon annan i det yttre än den han verkligen är. Men det står om, om djävulen så här, vi läste att vi skulle stå emot hans listiga angrepp. Han är oerhört listig och vi vet att djävulen är en fallen ängel och det står att Gud säger om honom i Hesekiel, det 28 kapitel och den 12 versen så här att det står så här, Så säger Herren Gud, du var en mönsterbild av fullkomlighet, full av visdom och fullkomlig skönhet. Det är alltså en beskrivning på hur djävulen var innan han avföll, innan han blev högmodig och föll. Men full av visdom. Och det är en visdom som, som Gud, ha, skaparen, som har skapat honom också faktiskt, eh, gav honom. Och han har en, en, en förmåga att, att överlista och dupera. Och, och, och Paulus han varnar för det där också, du behöver inte slå upp alla bibelorden här, men, men jag citerar från andra Korintierbrevet 2 och 11, där det står så här, att Paulus han varnar för att vi inte ska bli överlistade av Satan, för hans avsikter känner vi. Och Jag funderade över det där bibelordet. Jag gick första delen av veckan och funderade på om vi gör det. Känner vi hans avsikter verkligen? För att det är väldigt viktigt att vi lär känna vår fiende. Vi vet vad hans nästa steg är, så att det inte blir överrumplade. Och, och just genom att vi har denna underbara förbindelse med himlen, med denna kommunikation med himlen, så kan vi veta, halleluja, det är den bästa underrättelseverksamheten i världen. Halleluja, det är de som lever i Andens uppenbarelse och kan se och förstå och, och känna igen saker och ting. Därför att Gud vill att den här profetiska anden, den ska finnas i hans församling här på jorden. Vi ska inte bli duperade, vi ska inte bli överlistade och det kommer Gud att se till om vi håller oss nära honom, om vi ser till så att säga att vi utrustar oss med den rustning som han har gett oss och om vi tar de om vapen han har gett och, och, och om vi så att säga eh, låter oss rustas med de andliga gåvor som han ger. Och, eh, han har så mycket som han har gett till oss för att vi ska kunna var, inte bara kunna stå emot, utan att vara övervinnare. Halleluja! Men eh, jag tänkte på det här som jag nämnde förut eh, om, om, om att han är lögnens fader. Jesus säger om djävulen så här i Johannes 8 44, att han har aldrig stått på sanningens sida. För det finns ingen sanning i honom. När han talar lögn, talar han utifrån sig själv, för han är en lögnare och lögnens fader. Det är bra att Jesus talar om vem djävulen är. Och, och vad som kännetecknar honom. För att då vet vi att när vi hör liksom saker och ting, då, då behöver vi se lite grann bakom. Va? Då behöver vi ta reda på, vad är det för någonting? Vad är källan till det här? Då? Det ser så vackert ut, det ser så fint ut på ytan, men, men vad, är, vad, är, vad är själva rotsystemet? Är det han nu igen, som förskapar sig till en ljusets Är det han som kommer för att dupera och överlista? Vi behöver verkligen en profetisk uppenbarelse. Vi behöver en ande som, som kan vara med. Och, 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 och det står att en, eh, gåvan att, att eh, urskilja olika andar. Och som jag sa, han uppträder under falsk identitet. Och, och det, det är ofta det han gör. Jesus han säger så här att många ska komma i mitt namn, och då är det, då förstår vi direkt, det är djävulens tjänare. De kommer i Jesu namn, de kan inte komma i sitt eget namn, utan de, de vill liksom ha, de vill använda Gud, de vill använda Jesus, därför att de vet att det är det bästa. Så de använder alltid hans namn, de försöker på olika sätt att få människor att tro att det här är det äkta. Men, Eh, som sagt, varningen är, är speciellt eh, tydlig för de, oss som lever i den yttersta tiden, att vi ska se upp för de här falska profeterna som träder fram och bedrar många. Men vår frälsare, han är sanningen. Och <hör> vi som hans vittnen, vi är sanningsvittnen. Och jag bara tycker, när jag läser de här bibelställena, och, och när, när den heliga Ande får, får, får visa mig vilka vi verkligen är. Vet du vet att djävulen, han vill, hela tiden, eh, han vill hela tiden trycka ner oss och, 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 och göra oss till, till, till eh, ja, börja nästan ifrågasätta det vi tror på. Men så då läser vi Bibeln så bara känner vi att vi bara får en sån skjuts. Va? Vi bara känner, Jesus, tack att du har gett oss sanningen. Ingenting kan, kan, kan hindra mig! Det finns ingenting som kan hålla till mig tillbaka, därför att jag vet att jag har fått sanningens ord. Och, och han som är min Herre, min Frälsare, han är sanningen själv! Halleluja, och därför så kan jag vara frimodig när jag talar i den här världen. Och, och många gånger så, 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 så blir det eh, väldigt mycket mot det här mainstreama. Den här huvudfåran som finns i världen. Därför att hela världen är en undersvald. Det blir så. Det är inte för att vi vill det, utan det är för att det är så. Och, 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 och då, då får vi, då blir det ett lidande, då blir det förföljelse, då blir det svårigheter. Därför att man tycker inte om att bli störd. Det kan vara väldigt störande. Men apostlarna, när de kom liksom in i städerna, gick ryktet framför dem att ja, här kommer de som liksom har vänt upp och ner på hela världen. Och det är det vi ska göra. Vi ska, världen är felvänd, den ska vändas rätt! Och det är det vi gör när vi kommer. Vi vänder upp och ner på det och vänder det rätt igen. Halleluja! Så att det, det finns mycket jobb. Hur mycket som helst. Men även då om djävulen är listig, så är det ändå så att han gjorde en väldig blunder en gång. Hans absolut största misstag ska jag berätta om. Och det är så, det handlar om det som står i Lukas, det 22 kapitlet och tredje versen. Det står att då for Satan in i Judas, alltså som var en av Jesu lärjungar. Och det står att Judas, han gick bort och så talade han med översteprästarna och ledarna för tempelvakten, hur han skulle kunna utlämna Jesus åt dem. Och det står faktiskt inte på något annat ställe att, att översteprästerna blev glada, men här står det, de blev glada och kom överens om att ge honom pengar. Han samtyckte och sökte nu efter ett lämpligt tillfälle att utlämna honom åt dem utan att folket var med. Och här ser vi alltså, det var Satan som for in i Judas, som satte honom i rörelse att göra det här. Och det står senare också i Johannes 3 och 12 att djävulen hade redan ingett Simon Iskarios son tanken att förråda honom. Och Jag vet inte vad djävulen tänkte på den här gången, men kanske det var att han, han trodde att han skulle liksom kunna förhindra den, den gudomliga planen. För du ska veta en sak, att djävulen vet vad som står i den här boken. Han vet också vad som står om honom. Han vet att hans tid är kort. Han vet liksom vad som väntar. Men eh, eh, hur ska vi kunna veta vad han tänkte? Men Kanske han tänkte så, att han liksom på något sätt skulle kunna förhindra det som står här, genom att använda en av hans lärjungar. Och, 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 han hade ju redan försökt när han föddes, vi vet att han försökte genom Herodes att, att försöka ringa in alla nyfödda pojkar i, i trakten av Betlehem för att man, han ville komma åt honom. Han, han, han visste Jesus det var det absolut största hotet mot honom. Och så att... På något sätt så medverkade Satan till att han själv blev besegrad. Och, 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 och det, här, det här kan han ju inte ha förstått, då, men det står ju... Eh, jag vet inte, men han kan ju inte ha, ha förstått det här som står i Johannes 12 och 31. För att om Jesus hade kommit för att dö för mänsklighetens synd, varför skulle då Satan medverka till det? Och, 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 och att korset skulle bli Satans värsta nedlag. varför skulle han medverka till det? I, i Johannes 12:31 så står det, nu går en dom över denna värld. Nu ska denna världens första kastas ut. Och när jag har blivit upphöjd från jorden, så ska jag dra alla till mig. Detta sa han för att ange på vilket sätt han skulle dö. Precis det här med korset är det som Paulus talar om i Kolosserbrevets andra kapitel. Vad är det där? Jo, Jesus avväpnade härskarna och makterna och gjorde dem till allmänt åtlöje när han triumferade över dem på korset. Detta medverkade Satan till genom att han får in Judas och liksom, satte igång den här processen. Och så att varför skulle en varelse så listig som Satan aktivt hjälpa till, för att göra precis det som var det mest förödande för honom själv? I första Korintierbrevet 2 och 6, så kanske vi har svaret. Paulus, han säger så här. Vi förkunnar Guds hemliga och fördolda vishet som Gud från evighet har bestämt ska bli till härlighet för oss. Den visheten har ingen av den här världens härskare känt. Hade de känt den, så skulle de inte ha korsfäst härlighetens Herre. Med andra ord, han saknade den här kunskapen. Han hade inte Andens uppenbarelse. Han var förblindad. Och det, det är underbart att vi äger någonting som går bakom fiendens linje. Vi kan... När vi, så att säga, beder, så, så beder vi. Och, och när vi beder i tungor, han förstår ingenting. Inte ens vi själva förstår alla gånger vad vi ber om. Men vi ber, och så vet vi att det, det går rakt igenom finens lir. En del säger att djävulen bor i helvete, men, <hör> men det gör han ju inte. utan Han bor ju i lufthimlen, som vi läste om här. Men det går rakt igenom. Va? <hör> Därför att tronhimlen är den tredje himlen. Och dit upp når våra böner. Halleluja! Så att vi har stridsvapen! som går bakom fiendens linje och, och vi kan besegra djävulen. Vi har fått den heliga ande, men det har inte djävulen fått. Han har inte den heliga ande, men vi har det. Och, och det är ett sånt enormt vapen att vi har blivit rustade på det sättet, så att vi kan stå emot fienden. En annan sak som, som skedde där på, på Golgata det var ju det att djävulen, han blev ju liksom avhändad ett av sina mest pålitliga stridsvapen Satan, det betyder åklagaren Han har till och med fått namn efter det att han håller på och åklagar och anklagar hela tiden Men detta stridsvapen, det vreds ur hans händer! Kolosserbrevet 2 och 13 Jag står han har förlåtit oss alla överträdelser och utplånat skuldebrevet som vittnade emot oss med sina krav. Det tog han bort genom att spika det fast vid korset. Djävulen är besegrad. Han går omkring som ett rytande lejon, men han har inga tänder.